Här på Dundret, Gällivare kommun, och nu har jag kommit ytterligare längre ner. Ni kan se att nu börjar det komma träd, små björkar och man kan se några enstaka granar här. Men vi kan se att vi har lite mer blommor här också. Här bredvid vitklöven så har vi en slåtterblomma. Här har vi flera stycken. Och någon av de här ljungarterna, här börjar det bli mera. Tätörten, ser ni här? Ögontrust. Viden här och björken som nu kommer. Det mesta är ju kråkbär och lite dvärgbjörk. Fräken. Det vita här är lavar. Ni ser där framme där det är fuktigare så har vi videsnår. Alldeles skimrande vide. Först har vi dvärgbjörken här. Och så kommer vi in nu i viden där det är fuktigast. En liten gran. Här är en sänka som blir fuktigare mark. Hjortron, inga bär dock på dem. Så blir det som en, det är en liten starrmyr här. Kan höra vattnet. Här nere ser vi vattenklöver. Ser vi uppåt där vi går över till rent kalfjäll ovanför.